Välkommen, välkommen! Advanced Dragons är kartan. Det här är Kami Power. Och jäklar vad du äter. Nam. Ja, skitkonstigt, för när jag hade den vinkeln så kom det var så stereo när du åt, stereoljud. Och det var ju andra högtalaren av det hållet du stod åt. Ja, skitsamma. Det här är Advanced Dragons 2 på Bedrock Edition. Och vi har varsin drake, där är din. Mm-mm. Och du har skaffat skor, sa du. Ja. Skitkonstigt. Är de stora eller? Ja. Och ifall ni undrar varför Kim ser annorlunda ut här, för att hon har gjort skinnet i Bedrock Edition. Så hon har liksom gjort. Det ser ganska likt ut i ett original. Ja, det är ju rip off Kim Power alltså. Ja, fast det är men jag tycker det är väldigt, väldigt likt med håret som hängde ner och allting. Så det är skitbra. Och blinkande ögon. Kan du vinka? Jag kommer inte ihåg vad man gjorde. Ja, hur gjorde man det? Var det B typ? Faceplanta kan jag göra. Där, jag dansar lite. Står, det blir bra. Vi ska flyga iväg lite och titta läget. Jag ska sätta på min drake en epic armor här bara. Vart är den? Där. Bertil. Hur sätter jag på den här då? Jag vet inte, jag sätter på draken här. Gå ställ dig bredvid. Aha! Only usable if your dragon has normal armor. Okej, okay, equipped. Ja, då kör vi då. Då skiter vi i armor. Aha, så man måste köpa en armor först. Jag måste ha en vanlig armor först, ja. Sen kan vi köra. Så att vi flyger upp luften och så ser vi vart vi hamnar. För jag vill bara titta vart vi är och hur omgivningen ser ut. Vi behöver bara samla ihop massa pengar och sånt. Ja, i stort sett. Det är ruttet fläsk kan man sälja in. Och sen finns det ju skatter i form av så här bollar och sånt man kan fixa. Så vi var ju här borta förut vid vulkanen och där. Så vi kan dra mot Vinterbergen, jag kan göra. Vinterberg. Det är jättefina hus. Vinterberg. I Vinterberget. Du, nu ska jag synda. Ja, synda då. I oktober. Julmust. Tappa i fattningen här alltså. Ja, helt galen. Det är sick. Helt vild. Helt vild. Inte Joel. Nej. Jag tycker vi landar på den här lilla plattformen här. Typ. Det ser ut som en gruva här va? Eller? Det skulle vara kul att gå till. Alltså. Ja, vi kan kika läget. Där nere var det en kista. Men vi hoppar ner här. Det blir bra. Kanske vi kan träffa på några dwarves som digging a hole. Ja. Det finns lid här i, men jag har ju den här på mig. Jag bara hoppar. Jag såg det. Nu vill jag tänka använda min weight tool så att min drake sitter ner. Jag har inte det på mig. Jag kanske kan... Så. Tydligen så kunde jag göra på det. Vi går in och tittar vad som finns. Ja, för vi bestämde att vi skulle bo någonstans. Och där lämnade jag mina grejer, för det är smart. Ja. Nu har ju inte jag någon pickaxe på mig. Man kan ju köpa det, eller så kan man säkert göra det också. Men... Hej då, skjuter du då? Du med då, kan vi slå varandra då? Nej, inte slå varandra, bara Det är bra. Mountain hut. Mountain hut. Då. Jäklar vad stor yxan hade. Jag vet inte, vi gick igenom ett hål bara. Det fanns ju lite ores att ta där. Ja, men man behöver ju en pickaxe. Jag har en järn på mig, har jag. Ja, det är bättre vi sparar allt det där. Någon liten så här... Orge spawner, precis, det har vi där, ja. Jag tänkte att man kan stå och bara grinda lite. Åh, jäklar vad stor! Men jag har bra armor, vet du. Alltså, bedrock, att slåss i bedrock, det är ju sjukt. Men jag hatar det. Det är bara spamklicka, det är skittråkigt. Ja, men det är som vanligt varje video. Det känns som att jag klagar på det här. Så jag ska ta just... Oh shit, jag har fått asmycket loot nu. Och rare loot också, det är skitbra. Ja, du har snott all loot. Nej, men jag har faktiskt slagits helt själv. Hårt också, och besynligt. Jag har också gjort det hårt och besynligt. Det här är min jäkla fulis. Så. Ja, mitt loot. Jag fick kött bit av honom, tack. Fanns det något mer coolt eller? Nej. Jag tänker om vi går till våra drakar. Alltså, vi har ju en jävla galning där uppe. Ser ja, jag såg. Jag är sugen på att titta vad det var. Vi klättrar upp berget. Alltså, vi har ju drakar egentligen av en anledning. Men skitsamma. Dra på mig ansikte. Varsågod. Vanlig dag då, helt enkelt. Ja. Doris brukar dra på en i ansiktet. När Doris säger att det är mat ska jag berätta för tittarna. Då kommer hon alltid till mig eller Kim, beroende på vem som är i rummet då. Och då rapar hon helt enkelt. Högt, hårt och besynligt. Ja, i ansiktet skulle det helst vara. Åh, det är jättebiff! Jäklar, åh jäklar. Mördan! Vi delar på notet. Oj, jag tar de här blåa då. Måste till utan hamre. Jag måste äta min mat. Måste äta mitt också. Åh, jäklar. Mörda! Så, ta det där. Det är här. Ska jag ta det här? Ja, ta det. Då kommer det till lite med hammare här. Okej, så det är någon spawner här också, troligtvis. Men det kanske är någon som kista också, det vet man aldrig. Vad är det, Archer? Jag ska ta den här blåa flaggen. Nu tar man bort den. Bort.
Rabbit's foot. Rip! Nej, det är någon som är död här. Åh, nej! Men kolla, du kan få den här som är där i om du vill. Skelett-huvud. Pickaxen. Åh! Du har en pickax där! Det är ju svinbra, då kan vi gå, vi går och tar lite ores. Och så kan vi, och så ser vi ifall vi kan sälja det kanske. Eller hur man nu gör, eller vad man nu gör med skiten. Ja, eller smälter, eller hur man nu gör. Ja, här ska man ställa sin drake tror jag, och sen flyga iväg. Jag tänkte hoppa. Men nu drar vi tillbaka till drakarna då. Ja, det tycker jag. Ja, det blir bra. Jag ser jävla ont i knäna när de hoppar ner här. Inte bra, jag kommer dö för jag är så smart. Det är en archer där nere. Till vänster, där. Jag ska mörda! Ful. Mörda. Som Lena säger. Mörda. Okej, okay, så nu har vi lite grejer. Så kan vi gå tillbaka och sälja det. Så kan vi köpa typ armor eller sån där förstoringsgrej som du hade också. Du hade någon förstoringsgrej till din drake. Så. An upgrade. Ja, så den blev större. Då har jag har fyra järn nu då. Jag hittade precis en sån i en kista här. En vadå? En förstoringsgrej? Ja. What? Kan du sätta den på din drake då? Ska jag förstora den ännu mer? Ja, så blir det en epic. Epico. Epico Draco. Epico Draco. Och där. Jag tog så. Alla äpplen, men jag såg att du inte ja, tog nej, jag tog alla pilar. Jag har pilbågen nu. Åh, nice! Annars fanns det ingen kul här nere, tror jag. Ja, jag tänkte vi skulle flyga till bara lite längre ner med drakarna, för vi absolut. Såg en shit. Man kan gå ner i deras källare också, se. Jag skulle bara titta. Här är en Dragon Equipment Trainer! Jaha. Yes, sir. Men du måste komma hit och för jag kan inte göra någonting med min drake när den är väntig. Absolut, jag ska köpa en vanlig armor nu bara. Så att då har jag faktiskt, så jag kan uppgradera den. Alltså är det någon trader kille där? Ja, ah, precis, han stod här. Jag tror du pratar om någon bok eller skit. Där blir size upgrade, men jag köper en sån också då. Så. Men du kan få min annars, eller? Okay. Nej, du ska ha superstor. Och det finns epic size upgrade, jaha. Okej, okay, då förstår jag. Så den som du har gör till samma storlek. Men sen finns det epic size upgrade. Mm, you know it. Jag kommer upp. Ja, det tycker jag. Jag kommer upp, jag kommer upp, jag kommer ner. Nej, det gör jag inte, för jag ska gå upp till Kim. Se om jag hittar ut. Hur fan ska jag? Kam! Jag hämtar det där, va? Kam, jag kommer nu, Kam! Hej, Kam! Ja, Kam! Det är faktiskt du som är Kam. Får du sätta mig draken? Ska du prova din upgrade ändå? Eller kanske... Ja. Har du... bara... Nej. Nej, det funkar inte va? Nej, det verkar inte sådär. Nej, för då måste du ha epic size. Så om jag högklickar med den här, då blir den lite större. Och sen uppgraderar jag den med armorn. Och sen epic armor. Wow! Här, testa att uppgradera den igen. För min är fortfarande större. Nej, jag kan inte. Nej. Jag tyckte bara min såg fortfarande större ut. Ja, det gör den faktiskt. Fast min sitter ju ner i sig, så. Oh. Är de stora, lika stora nu? Ja, det är de väl. Ja, det är de väl. Okej, okay, då ska vi flyga tillbaka då till slottet. Okej. Okay. Då flyger vi alltså, och så säljer vi grejer. Ja, jag vill ju ha, alltså, köpa en ny drake. Den här är så ful. Ja, men det fanns där ju att köpa. Men man ska ju råd också. Jo, det är klart. Du kan få lite pengar med. Vi får se hur mycket som får över oss där. Men vi får se. Vart ska vi in i Slottsborggården någonstans, va? Jag kan åka in här och se vad som händer. Ja. Här var det ingen som jobbar. Nej, skit i det här då. Så jag går och kollar kisten och raida här. Nu är ja, raida skiten. Ja, nu är här. Jag hittade en diamant i alla fall. Fast någonting, ja, det fanns i burlsarna. Vad fanns det där då? Var det kul? Bottle of enchanting. Här står ett barn och ful. Står ett barn och fult? Ja. Står bara glor. Usch. Ser ja, där. Åh, jag vill ha elduppgradering och så ska jag mörda skiten. Nej. Oj, fel. Jag vill ju hitta till affärerna nu. Jag får med mig. Ursäkta? Ser du att det är med mig? Jag får med mig. Déjà vu, tyckte du så. Déjà vu. Jag flyger upp i luften. Vart är du, Kam? Japan. Nu ser jag torget. Jag ser torget. Bra. Jag flyger dit! Nu ska jag göra något epic. Jag ska göra något riktigt epic här. Vägrar du titta? Ja! Där! Nej!
Nej! Det är din drake försvann också. Ja, den är här. Vart är du? Är det vårt hus? Jag är... Ja, det är jag! Jag är vid huset där, ja. Just bra, där. Ta med mina grejer då. Det ligger... Jag har min waiting tool och sådana saker där någonstans. Okej. Okay. I någon kista här, eller? Oh. Där, okej. Du kan få wait tool, hammer och emeralderna. Ja, oh, tack. Nu är det någonting som dör bakom mig här. Vad kan det vara? Helgebrader. Det var någonting... Åh, oh, det var en fisk som lämnade loot efter sig! Nej. Det är ju skitbra. Det var en fisk som kom upp till ytan och lämnade loot. Ska döda den andra. Det är en jävla lax. Dom. Där är du. Alltså jag har sån jävla bra minne. Jag minns att vi bodde där. Ja. Jag är fan bäst. Du är fan bäst alltså. Vart är du? Ja, jag kom. Där är du. Okej, här får du den och den och den. Tack så mycket. That's your stuff. Men nu vill jag att min drake ska gå ut. Men då kanske jag måste gå bort sen teleportera. Oh. Så, okej. Okay. Nu är jag redo igen. Nu jäklar, nu ska vi köpa grejer. Vart bor vi? Eller vart ska vi? Ditåt. Hej. Jag kan ta på och busa så där hela tiden. Nej, nu ska jag inte busa. Jag skulle ju landa i vattnet. Det kanske du förstod. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, det var, det var en fontän där jag skulle landa i, men det var precis på kanten så att jag knäckte lårbenshalsen när jag hoppade ner. Nej, det förstod jag faktiskt inte, utan jag trodde bara du var galen som sagt. Ja, men jag är ju det. Men ja, ja. På ett kul sätt. Nu ska vi köpa grejer här, ska vi se. Men jag vill att du ska få epic drake faktiskt. Epic loot drake. Men jag vill ha stor, alltså vill ha en fin drake, den är ful säger jag. Ja, men då gör vi det. Då satsar vi på det här först och främst då. Jag tänkte gå tillbaka till vanliga hubben för att det är så krångligt att springa fram och tillbaka. Det är så långt emellan alla gubbar. Så då ja, just det, då går jag till main hall. Och så Jag är med då. Det låter mycket. Usch. Oh, okej, okay. Så. Då ska jag gå och sälja lite epic loot här. Epic loot. Liksom, man kan ju unlocka unlock alla drakar också. Det gör man inte vill så här på och känna ihop till dem. Ja. 6 stycken emeralder bara. Fan vad dåligt. Så ful den går. Nu har jag en netherstjärna. Oh yeah boy, vad gör du med den då? Den köper man drakar med. Aha. Mm-hmm, brother. Jag vill också sälja och köpa och hålla på. Så, nej, jag behöver en till emerald för att köpa. Här, kan ta min emerald. Finns det någonting som man kan ge dig som trade? Här där var han, här du, där. här. Hur många... Jag gav dig lite grejer här. Hur många emeralder har du förresten? Ingenting just nu. Alltså Big Emerald. Det är väl där du köper drakarna med? Ja, precis. Netherstjärna. Det är 2 stycken. Så då tänkte jag skulle lyxa tid lite och köpa typ den blåa. Nej, vänta. 3 måste jag ha. Fan också. Ja, behöver du mer? För jag har lite. Jag har 10 till i så fall. 10 emeralder. Ja, i så fall. Men vi kan sälja någonting kanske. Vi kan sälja... Vad gör man det? 32 rotten flash till en emerald. Det var ju skitdåligt. Usch. Om vi tittar. Fan. Allt kostar ju bara. Jag vill ju sälja grejer. Ja, exakt. Få emeralder. Ja, men det verkar typ inte som man kan göra det alls. Nej. Men då blir ju ledsen. Nej, för det är bara rotten flesh och sen den här looten man kan sälja. Det är någon XP som ser att det följer efter XP efter mig. Ja, jag vet. Vad skönt. Ja, jag har bara 19 rotten flesh. Så det här skets ju. Vi ska se. Ja, men om du vill ha en till drake, då kan vi kan dela på det här då. Ja. Så här får du. Men den som man köper här, det är väl den vanliga draken va? Small Dragon Egg, den som är... Jo, men det är väl den som vi har. Just det, sant. Fan också, ja. Ge tillbaka den där. Ja, så får du den. Då hade du 2 eller? Ja, man behöver 3 för en sån här ny ful. Ja, jag förstår det. Då tänk kanske... om vi skulle gå och raida här någonstans. Här vet du. Nej. Och nyxa dig. Iron Sword. Och en axe, ja precis. Men vi kanske måste gå ut och grinda lite mer och sen samla ihop lite grejer. För det är väl där kartan går ut på. Det är som det är World of Warcraft där, vet du. Oh, I guess. World of Dragoncraft. Mm-hmm. Där flyger man ut. Hittar inte. Ska vi göra det? Ska vi ut och slåss lite? Jag skulle säga om du vill. Vi kan splitta upp och bara grinda som fan. Ja, men då gör vi det. Då ska vi grinda. Jag drar upp till de här öarna som jag varit jättenyfiken på förut. Mm.
Jag ska dra till dem for reals nu. Så, nu är jag vid öarna. Kam. Ja, kom med. Det är du som är kam. Nu ska jag slåss! Slåss och mörda! Du håller på och raidar... Åh, oh, jävlar vad gubbar det var här! Du raidar typ slottet, va? Det skulle jag aldrig göra. Alltså, Jesus, vad Jesus! Rädda mig, Jesus! Det är natt i sig på. Jesus, take the wheel! Ja. Ah. Här. Så. Åh, oh, gud, vilken epic slagsmål det blev. Det är säkert draget död. Det var en bra spawner här. Det ploppar fram lite då och då. Så det... Nu kör vi. Precis, draken sprutar eld på dem. Min eldsprutande drake hjälper mig i livet. Och den kista här också, Cam. Guld. Nej, det fanns cobblestone och iron ingot. Men en bra sak här också är ju, det är ju rotten flesh på mig, så det kan man ju sälja. Nu har jag ju 32, så då kan jag få en emeralda där också. En ja. Jag skulle vilja ha något att skjuta med mer. Eller sömla till dig. Istället för bara hålla på så här. Har du läderstövlar till mig? Ja, alltså, ja precis. Alltså, det är ju mer värt att döda monster, för de får man ju såna här grejer av. Mm. Såna blåa pluppar. Ja, precis. Jag måste äta lite meat här. Eat meat. Jag äter en... Åh, oh, jävlar, nu hörde jag på dörr. Nu drar jag. Vart är min drake? Fläskoppa! Fläskoppa. Gitta! Nu gittar vi! Oj, jag höll på att dö där, Cam. Ja, det var hemskt. Snöbollar, men det kan man inte göra någonting av. Troligtvis inte. Nu har jag 49 loot. Fan, vad snabbt det gick att samla upp looten. Ja, men jag sa ju det. Men ska vi ses där? För jag har 6 stycken. Vi kan ju säkert köpa något fint. Ja, jag ska trycka på en knapp här. Åh, det är en teleporter här, Cam. Ja, men... Click to unlock floating island. Där är en galning. Han fishing rod. Och fiskerod. Fäskekörkan. Fäskeböxan är det. Jag ska bara mörda av lite fint till. Men ska jag komma ner igen då? Nu när jag ändå har teleporten här, eller? Ja, till main hall tänkte jag. Ja, precis. Jag kommer. Boop! Så, nu är jag här. Vänta. Jag hade ju en kompis, Den dog ju i första videon. Ja. Men, jag hittade en till, men... Där. Jävla 12 emeralder nu, Cam. Är du där uppe i main hall då? Oh. Ja, då kommer jag. Nu kan jag köpa en big emerald till dig så du kan köpa din drake. Heliga brother. Ja. Där. Yes, I have the emerald. You can come here and we can buy a dragon for you. I was behind you, but oh well. Oh, there you are. I see your name. And here is the XP is floating in the drench. Ja, in the trench. There we have... Ska du köpa den med stora käkarna som är på bilden där uppe? Nej, den behöver man 5 till. Oh. Så nästa är 7. Eller 3 med det. Ja, 3-5. Jag bara... Oh. Fan, vad är ditt knäckverktyg? Oj, nu. Jag ursäkta, nu lite... Coronavirus! Oj. Nu får du, det där får du klippa bort alltså, fy fan. Pray for Kim. Ja, gör det. Är du beredd? Ja, knäcka bra! Nej, så, okej. Okay. Eller? Men bort, fulis! Men de är vägen fula sig. Du får slå dem i huvudet alltså. Nej, det är inte fint! Sen ska du mata dem med rotten flesh va? Så du kan ta lite här också. Det var jättegull ju. Du har inga armar. Och jävla stor. Nu du. Åh, helge. Nu har du 2. Fula. Ja. Får byta färg också. Har du sett att jag har en på axeln också? Ja, men det såg jag ju förra avsnittet. Nej, men den är ny nu. Den andra. Jaha, vart köper du sån då? Nej, jag hittar dem bara ute i världen. Märkligt, jag hittar ingenting. Jag hittar bara fiender. Okej, okay, jag behöver 3 emerald för att köpa en ny sån. Ha! Kemp! Jag har 3 emerald. Nej, ska jag få allting av dig? Men det här är ju orättvist. Jag vill se den fina drake. Men då ska du få det här av mig som tack. Och tack, sen tack. Det här ska du få också. Tack, tack. Och den. Jag har inte så mycket mer att ge. Skui! Mina fina skui. Den går ju så fult. Skui. Jag ramlar. Och små tänder.
Där. Jag blir så glad att jag ramlar. Det är så. Jag kommer kan. Kan du rida på den? Ja, vi ska se. Det kunde jag. Är den snabbare än den andra? Ful! Det är den va? Mm. Jävla lite. Men den är väl snabbare, eller? Ja, jag tror det. Så jävla tjock den andra jag har. Ja. Rapar du nyss? Nej, jag gjorde det så här liksom. Ja, den är så urt, hör du här. Doris! Ja, det var Doris som rapade. Ja, men då känner jag mig klar för idag. Då har du fått en ny drake, den är jättefin. Så tack så mycket för att ni tittade. Vi kommer säkert fortsätta med det här ifall ni vill se det. Ifall vi räcker på det här på förra videon så att ni vill se mer. Och det är så här det ser ut i drakvärlden. Advanced Dragons and Dungeons and ja, allt sånt där. Ha det bra, tack så mycket Kim för att du var med. Vi ses imorgon. Tack själv, hejdå! Hejdå!